Jag var inte orolig alls att mitt barn att hiv skulle överföras på honom. För att jag hade så mycket information. Och jag var väldigt informerad om vad som skulle hända. Och när vi skaffade barn, då var min partner också väldigt medveten om att det här var ett barn som jag ville ha. Så att vi var bestämda. Vi brukar räkna att mellan 60 och 80 kvinnor per år föder barn och ungefär hälften av dem i Stockholmsområdet. Det är väldigt få barn i Sverige som får HIV från sin mamma. Här i Stockholm har vi inte haft något fall på 10 år. Om man har en välinställd behandling, då har man ju så låga nivåer av virus så att det inte smittar vare sig mellan moderkaka, barn eller mellan dig och mig om vi utbyter kroppsvätskor. Jag tycker det verkar finnas en hel del stigma kring hiv kvar. Man ser ju inte på någon att den har hiv. Det går inte att se på ålder eller kön eller hudfärg eller hur man gillar att klä sig eller hur många ringar man har i öronen. Jag heter Alexandra och jag jobbar som sjuksköterska och projektledare och jag har levt med hiv sedan 2018, så i snart 6 år. Jag har levt med HIV sedan jag var 25 år. Jag fyller 64 år. Jag har levt med HIV sedan jag var 17 och jag är nu 60 år och jag har 2 barn. Jag har levt med HIV i 5 år. Jag har fått barn. Mitt barn lever inte med HIV och min partner lever inte heller med HIV. Jag har valt att inte visa ansiktet för jag har inte kommit till den punkten än där jag känner mig bekväm med det. Jag tror att anledningen till att det fortfarande finns stigma kring hiv som också gör att även en del av de kvinnor jag träffar på har inte berättat för ibland till och med sin partner eller resten av sin familj att det handlar om gammal kunskap. Att det är på något sätt liksom farligt och skamligt så att man inte vill att omgivningen ska veta. Men det tror jag beror på hur rädda alla blev när HIV kom. Och sen har det varit svårt att vända den skutan. Det som fick mig att ha beslutat att leva öppet med hiv var kanske jag ska säga, det faktum att många personer inte lever öppet med hiv. För många personer så påverkar det inte vardagen särskilt. Majoriteten lever ett bra liv. Men det finns ändå någonstans ett behov av att vara stängd och inte prata med folk i sin omgivning. Min mans familj vet inget. Jag tror att de skulle reagera negativt. Det skulle kunna få konsekvenser på min arbetsplats. Jag litar inte på mina kollegor. De är ganska fördomsfulla. Jag oroar mig för att det skulle påverka mitt barn negativt om andra föräldrar vet att de är rädda för att låta sina barn leka med honom. Jag var jätteorolig för att dagiset skulle få reda på att jag hade hiv och att han inte skulle bli bjuden på kalas. Ja, att det var därför han inte fick komma på kalas och så. Så därför ville inte jag att någon skulle veta. När jag bestämde mig för att leva öppet med hiv, då var min son så pass gammal så jag frågade honom om det gjorde någonting. Och han har varit med mig hela tiden i resan om hiv och jag förklarade för honom vad jag har för sjukdom. Och jag frågade om han visste vad Red Ribbon var, det här röda bandet. Nej, det visste han inte. Och då förklarade jag vad det var. Och sen när vi lyssnade på musik som Freddie Mercury, då berättade jag vad han hade för sjukdom och vad han hade dött av. Och sen återkopplade jag det. Kommer du ihåg vad han hade för sjukdom? Ja, precis mamma. Samma som dig. Exakt. Så att det har varit liksom inte så här
direkt all information utan successivt. Och sen har vi sett den här Queen-filmen flera gånger och han är så att du klarar det, mamma. Ja, så var det på den tiden. Ja. Min första barn är negativ, hon levde inte med HIV och jag hade ingen medicin då. Min andra barn visste att jag levde med HIV, det var 94, så jag fick behandlingen för att inte överföra HIV till mitt barn, till min son, jag vet att det är en son, med båda två lever inte med HIV. Så det är ganska extremt otroligt. Liksom. Jag är ändå från Zambia, jag är född i Zambia och jag vet att de kvinnor som levde med HIV då, när jag fick mina barn, de ammade för 6 månader exklusivt, för de hade inget val. Antingen ammar man eller barnet kommer att dö från smutsvatten. Så det folk har ju ammat ändå. Vi rekommenderar inte amning eftersom det finns en liten risk för överföring av virus och det finns tillgång till ren och säker bröstmjölksersättning. Men vi har numera egna hjälpmedel hur vi ska lägga upp en plan för en kvinna som ändå väljer att amma. Hur vi ska följa hennes barn och hjälpa till så det blir så säkert som möjligt. En del kvinnor tycker att men det blir inget problem för mig att inte amma, men vad ska jag säga till min svärmor? För hon kommer ju bli misstänksam om jag inte ammar. Jag gjorde precis vad läkarna sa. Jag var så glad över detta barn. Så sa de, ge honom flaska, gör så. Så gjorde jag så helt enkelt. Den svåra delen med att få barn, det var att jag behövde ge honom medicin i 6 veckor. Vi ger behandling till nyfödda barn. Det kallas egentligen inte för behandling. För behandling gör man ju av någonting som man har. Men det blir en förebyggande behandling. För att barnet inte ska bli sjuk om den har fått till sig några viruspartiklar. Innan vi hade bra mediciner, eller några mediciner alls, då var det mest skyddande man kunde göra vid själva förlossningen var att göra ett kejsarsnitt. Men nu när man tar sina mediciner, då skyddar inte ens kejsarsnittet för att risken redan är så låg. Så att ta sina mediciner och kontrollera att de faktiskt fungerar genom att också följa virusnivåerna, det är det viktigaste. Jag har alltid velat haft barn. Jag var orolig när jag fick min diagnos att jag inte kunde skaffa barn. Men själva processen och allt har gått bra. Sen är det självklart, och så har jag nog känt med allt som har varit relaterat till HIV:n, att man vet inte förrän man har gjort det själv. Så även om en doktor säger att risken för överföring är väldigt liten, så sitter självklart oron i. Jag känner att det hade varit väldigt trevligt med att ha någon jag hade kunnat prata med som hade genomgått det jag genomgick i samtid. Antingen att man var kanske gravida tillsammans eller att det är någon som nyligen har fått barn och som vet hur det fungerar. Som projektledare jobbar jag på Positiva gruppen med projektet 3P. 3P står för Positive Pregnancy Peers och det är ett projekt finansierat av Allmänna arvsfonden. Och projektet syftar till att skapa en stödverksamhet för personer som lever med HIV och som vill bli gravida, som kanske är gravid eller har skaffat barn redan. Inspirationen för 3P kommer från 4M, Mentor Mothers i Storbritannien. En verksamhet som har pågått under flera år. So the concept of peer support in very simple terms, it means somebody who is going through the same journey as yourself, somebody who has the same issue, somebody who has the same illness. And it doesn't just have to be to do with illness. It can be to do your peer, you're doing the same studies, or you come from the same country. You know, it's just about the similarity in your experience is really important. You're not a professional counselor, but the fact that you've been through the process, you've been through the experience, you can provide that emotional support for somebody. So it's practical, it's emotional, it's psychosocial, whatever it is that the person needs. När det gäller peerstöd inom 3P så handlar det om att personer som lever med HIV och har gått igenom en graviditet
Den har liksom unika erfarenheter och tack vare de erfarenheterna kan den utifrån sina erfarenheter hjälpa någon som har gått igenom samma eller är på väg mot det. Jag tror absolut att 3P kompletterar det som vi gör här. Det blir mycket fokus på det medicinska. Absolut en del kontakter kanske med kommun eller liksom olika hjälp runt omkring. Men när det gäller det psykosociala och erfarenhetsmässiga, då tror jag absolut att 3P kan komplettera jättemycket. Quite a number of clinics now within the UK, or at least within London where I'm based, actually have peer support roles within the clinics, or organizations train peer supporters and they go in to work to see patients who are within the clinic. So it is quite recognized in terms of how important it is as part of the healthcare package for someone living with HIV. Under projektets gång har vi utbildat stödpersoner som då har erfarenhet av HIV och graviditet i olika metoder och olika sätt att ge stöd till andra personer. Sen jobbar vi även kunskapshöjande, dels för att det saknas mycket kunskap om HIV och särskilt HIV och graviditet i samhället, men också för att nå ut med projektet och att vi finns. Genom att finnas på olika event och synas där människor generellt sett är, som vem som helst, så är det ett sätt för oss att nå ut och berätta om projektet och visa här är vi är en del av er precis som vem som helst. Det öppnar också upp för att människor vågar komma fram, till exempel om vi presenterar projektet på något slags event, musikfestival eller samarbetar med något trossamfund till exempel, så ger det också en tillit och trygghet till att vi dels finns där människor är, men också att vi har ett samarbete med personer som målgruppen i sin tur litar på. Det som 3P kan göra och vi som arbetar inom projektet är dels att koppla samman personerna med en stödperson som har dels gått utbildning hos oss, men också erfarenheter och liksom sina funderingar och bara medmänsklighet och omtanke att komma med till den personen som behöver stöd. Mycket frågor som uppstår är så här: ska jag berätta? När ska jag berätta? Hur ska jag berätta? Hur kommer det här tas emot av människor i min omgivning? Jag levde öppet med HIV sedan 1996. Och det första gången jag pratade offentligt var i riksdagen. Och en gång var jag på TV när min son fyllde år. Precis, jag glömde att han skulle fylla år, så jag var på TV när han fyllde 5 eller 6 och sånt. Och sen tänkte jag hade bjudit in alla barn hem till mig. Verkligen, det bara kom till efter jag gick från studion på TV4. Nej, det där var dummaste jag någonsin gjort. Så det är ingen som kommer. Det är ingen som kommer komma. Så när den dagen kom, det var en låda. Så jag satt där och väntade. Okej, de ska komma klockan 1. Det var alla barn från skolan som kom in och sa: vi såg att du ska dö snart. Kan du göra lite korv? Kan du laga mat? Jag tänkte, ja! Alla kom in och tänkte, allt jag hade förväntat mig, det är inte det som hände, det var helt någonting annat. Så men det kanske inte är farligt att prata öppet. Kanske jag får med hjälp. Ja, då. Så det värsta och det bästa som har hänt mig, tycker jag. Jag vill jättegärna ha barn i framtiden och jag vill gärna ha en partner. Och jag ser framför mig att jag kommer fortsätta vara lika öppen med HIV, om inte mer öppen framöver. Så att definitivt så kommer min partner vara liksom involverad eller insatt i vad jag jobbar med och att jag lever med HIV helt enkelt. Jag brinner för att upplysa om sexuellt överförbara sjukdomar. Jag brinner för att människor som också lever med HIV ska få ett bättre liv och för deras rätt till att må så bra som man faktiskt själv kan må. Ja, men för att liksom försöka få bort stigma och okunskaper så att människor når sitt liksom fulla, glada livspotential, eller vad man ska säga. Jag tycker att det här 3P-projektet har varit väldigt roligt. Att det har kommit fram här och att det ska ge möjligheten att ge andra det stödet jag själv tyckte att jag saknade. Så det känns jätteroligt. So HIV need not be the end of the world. It is a very tiny virus. It does not define who we are. So you're not alone and you can live your best life.
just make sure that you access support. Man är inte ensam. Det finns andra som kan hjälpa och andra som behöver hjälp, så vi tillsammans vi kan göra skillnad.